Tack så mycket och jättetrevligt att vara här. I och med att det inte finns så mycket att rapportera klimatpolitiskt inför Durban, faktum är att det går trögt och det finns inte stora förväntningar, så tänkte jag göra en blandning lite snabbt, både det klimatvetenskapliga läget, hur illa ställt är det, ändå med temperaturen inför klimatpolitiska förhandlingarna. Det här är förresten en helt fenomenal samlad bild som Science släppte förra veckan om nyckelindikatorer för de risker mänskligheten står inför. Och ni känner igen dem förstås. Upp till högra hörnet är risken för havsförsurning och kollaps av världens korallrev när vi rör oss från preindustriell koncentration av växthusgaser 280 ppm till 450 ppm. Längst upp till höger ser ni överfiske av havet, som idag är överfisket till 80%, och att vi idag ser mer och mer kopplingar till klimat. Och sen förstås befolkningsökning och utsläpp av växthusgaser. Igår stängde vi vårt forskningskontor i Bangkok. Och ni alla läst om risken med över en meters översvämningar i Bangkok. NOAA släppte för några veckor sedan fullständigt chockerande data som visar att inte nog med att havsytökningen går snabbare än vad vi tidigare har trott. Som ni vet, nu är vi uppe i en takt som leder oss till minst en meters havsytökning detta århundrade med mycket stor sannolikhet. Det är alltså en 20, 30, 40 centimeter högre än IPCCs fjärde rapport. Vi börjar komma till en punkt där anpassning kanske inte räcker längre för den en miljard människor som lever längs kustzoner. Men chocken är att 2011 års observationer från satelliter pekar på att havsytan går ner väldigt drastiskt 2011. Med i storleksordning 6 mm. Så det är ett stort hack i kurvan. Och det här är förstås en stor överraskning. Och den enda tänkbara förklaringen för det är att havet har nu blivit så mycket varmare. Och 2011 är ett så varmt år så att vi har en så kraftfull avdunstning i detta extrema La Niña-år att allt färskvatten är på land. Det vill säga att vi har flyttat exceptionella mängder vatten upp på land och att det förklarar de stora översvämningarna vi ser idag i tropiska regioner i världen. Det vill säga ytterligare tecken på att vi börjar få en destabilisering av det planetära systemet och överraskningar som inte ens vetenskapen har än så länge koll på. Och det här är förstås fortfarande liksom i den vetenskapliga fronten och det finns osäkerheter. Men det är bara för att flagga för den typen av diskussioner som nu pågår inom vetenskapen. Och det här summerade vi när vi samlade Nobelpristagare i maj i år i det som vi kallar för det tredje Nobelsymposiet för global hållbar utveckling, som drar den dramatiska slutsatsen att mänskligheten har nått eller snart är på väg att nå en mättnadspunkt. Och det här kopplar direkt till klimatförhandlingarna, för att har vi nått en punkt där vi är i en farozon där vi redan har intecknat planeten och mänskligheten för minst 2 grader, vilket all forskning idag pekar på att vi redan har. Alltså 2011 har vi nått 450 ppm i koldioxidekvivalenter i koncentration av växthusgaser. Så har vi hamnat i ett fördelningspolitiskt läge, inte ett läge där det räcker med att göra relativa eller marginella förändringar. The Economist kom ut med den här framsidan precis efter vårt Nobelmöte. Välkommen till antropocen. Och det är ett enormt genombrott att forskningen nu lyckas kommunicera att vi kanske har ett sånt allvarligt tryck på klimatsystemet men också på biosfären som helhet att vi är på väg ut ur holocen, den geologiskt stabila period vi haft de senaste 10 000 åren, och att vi knuffar oss in i en period där vi människor, 7 miljarder människor, multiplicerat med vår industriella metabolism, utgör planetens största geologiska kraft. The Economist summerar på sitt förträffligt språkliga och konservativa sätt, tycker jag, på ett väldigt, väldigt bra sätt vad forskningen står idag. De säger så här att when reality is changing faster than theory suggests it should, a certain amount of nervousness is a reasonable response. Och det är precis där vi befinner oss idag. Att vi hinner knappt med att följa de mycket, mycket tidigare och mycket, mycket större chockerna, överraskningarna, smällarna som vi ser börjar till och med påverka ekonomier. 12 år av torka följt av den största översvämningen någonsin i Australien ledde till en BNP-minskning på 4% 2010. Alltså vi börjar se kopplingar mellan ekonomi och stora miljöförändringar direkt relaterade till klimat. I Nature kom den här artikeln ut som jag tycker är överraskande, även liksom som en forskare, att nu börjar statistiken bli så stadig att vi börjar kunna koppla extrema väderfenomen till och med konflikter. Alltså inte nog med att vi börjar kunna koppla extrema väderfenomen med antropogen klimatförändring, vilket ingen klimatforskare bara för 2-3 år sedan
ville göra i ingen seriös forskare åtminstone vid intervju med journalister. Men idag börjar vi se publikationer där vi kopplar extrema väderfenomen även med konflikter. Vi börjar se mer och mer den här typen av modellering, det här är inte ens publicerat ännu från Potsdam Institute for Climate Impact Research, att vi kanske är vid den här brytpunkten där vi har ett val. Antingen så går vi mot den önskvärda, stabila, blåa linjen här under 2 grader, eller så riskerar vi snart att trigga igång återkopplingseffekter som kan, där vi inte kan utesluta längre att vi rör oss mot 3, 4, 5, 6 grader. Och vi vet att de pledges som ligger på bordet idag rör oss även i en konservativ analys till 3 grader och mer. Det vill säga till en katastrofal potentiell utkomst för mänskligheten. Här är ett exempel på den typen av publikationer som kopplar idag intensiva nederbördstillfällen med antropogen klimatförändring. Så att man kan idag säga att 2011 är liksom en vetenskaplig vattendelare. Det är året när vi inte längre kan säga att extrema väderfenomen är naturliga. Sen har vi förstås hela batteriet av observationer. Den här har ni säkert sett. NASAs fenomenala leverans av open source data över åren, de senaste åren där 2005, 1998, 2010 och 2005 är de varmast registrerade åren under de senaste 150 åren. Och ni ser i polarområdena att vi ligger 2, 3, 4 grader över medeltemperatur jämfört med den förindustriella medeltemperaturen. Vilket förstås förklarar bland annat den accelererade avsmältningen i Arktis. Och här har ni Arktis. Och som ni alla säkert följde, 2007 var ett chockår för vetenskapen. 30% av sommarisytan försvann väldigt plötsligt. 2011 bedöms bli ytterligare ett rekordbottenår. Idag finns det i princip bara 10% is i Arktis som är mer än 5 år gammal. Avsmältningen sker extremt snabbt. Och dramatiken är som ni vet att vi vill ju att Arktis ska vara den här ljusa reflekterande ytan. Arktis är en säkerhetspolitisk fråga för Sverige eftersom det här gör att planeten blir kallare. När den ändrar färg så blir en återkoppling, mer energi absorberas och det påverkar vädersystem över hela norra hemisfären. Den andra hotspot-regionen, om Arktis är den ena känsliga röda flaggen på planeten, så är utan tvekan korallrev den andra. 10 år efter den första publiceringen så kommer WRI precis nu ut med sin Reefs at Risk-uppdatering. Och det är en dramatisk läsning. Alltså, överfiske, övergödning, klimatförändring kombinerat leder till slutsatsen att fortsätter vi som vi gör idag så riskerar vi att utsätta 90% av världens korallrev för risk av kollaps bara om 40 år. Alltså vi har en plausibel framtid där vi faktiskt riskerar att förlora världens tropiska korallrev som utgör ekonomisk utkomst för storleksordningen 265 miljoner människor. Och det handlar också om tröskeleffekter, att vi ser exempel på att vi går från det här önskvärda tillståndet till den här typen av kollapsade system. Sen tycker jag att det är värt att inte glömma bort att vårt fokus i klimatförhandlingar är så mycket på utsläppsminskningar och mitigation-frågorna, medan vi ser mer och mer en förflyttning av att den liksom avgörande stridsplatsen för om vi klarar av att stabilisera klimatet är här. Det är biosfären. Det är nämligen så att hälften av våra utsläpp av växthusgaser absorberas av den levande biosfären och haven. Och här ser ni i den senaste artikeln så visar rött de regioner som nu börjar förlora kolsänkekapacitet. Alltså vi ser för första gången tecken på en mättnadspunkt i det terrestra ekosystemen. Och bara 2 veckor sedan kom den här otroliga summeringen av skogarnas roll i världen som kolsänka. Skogarna tar upp 2,4 miljarder ton kol. Det är en fjärdedel av alla våra utsläpp. Men problemet är i bruna staplar här att avskogningen går så snabbt i de tropiska regionerna så att hälften av det äts upp väldigt snabbt. Och att det är en anledning till att RED är så viktigt. Så att vi måste koppla ekosystemförvaltning med klimatförhandlingarna. Så det var min snabba summering av klimatvetenskapliga läget. Och det kan bara sägas i en mening att uppvärmningen följer den vetenskapliga modellerna till nästan punkt och pricka. Det går varken snabbare eller långsammare. Men konsekvenserna av den uppvärmningen tycks vara mycket större än vad vetenskapen hittills sagt. Planeten är helt enkelt känsligare. Det vill säga 2 grader som redan i IPCC var en väldigt farlig gräns utgör om möjligt idag en än farligare gräns. Och då går vi in direkt på, som avslutningsvis, på själva liksom, Durban-processen. Och den här rapporten släpptes bara för någon månad sedan där vi försöker göra en summering av alla de åtaganden som världens länder har lagt på bordet i det här Copenhagen Accord approachen där det ju handlar om att
med frivilliga åtaganden och sen en review-process. Och det här är enligt fyra bedömare, och vad ni ska bara fokusera på här är att i gröna staplar ser ni vad som skulle krävas för att klara av att ha en 70% chans att ligga under 2 grader. Och i rött och blått ser ni löfterna som alltså ligger långt, långt under, därav risken att gå över 3 grader. Men vad som är oerhört intressant här är att i rött ser ni de löften som finns från utvecklingsländer. Och i blått ser ni de löften som finns från blåa, annex 1-länder. Det vill säga, slutsatsen är paradoxalt nog idag att världens utvecklingsländer går före. De är ett steg före. De går snabbare fram, de har större och kraftigare åtagande löften. Kinas 5-årsplan ligger ett steg före många av EU-länderna. Och det här är en ändrad bild som bland annat har att göra med BASIC-konstellationen. Alltså att Brasilien, Sydafrika, Indien och Kina har skapat en koalition där de gör precis det som Svante säger. Va? Att de tittar på möjligheterna snarare än att hålla på älta om vi överhuvudtaget har ett problem. Och att det här är en kraftcentrum att räkna med, men det är också väldigt osäkert. Det är ingen som vet om BASIC kommer att överleva, om det är så att Kina använder den här konstellationen för egna syften, eller om det är en allians som faktiskt kommer att driva fram en klimatpolitik som får med sig också EU. Så det här är en rapport som vi släppte för Nordiska ministerrådet precis nyligen, och den kan vara intressant att titta på. Och då, det här kan vi diskutera, för det här är min egen och så att säga jag och mina kollegers tolkning av läget inför Durban väldigt enkelt. Om vi kan ta klimatförhandlingar i de här fyra sfärerna, alltså själva utsläppsåtaganden, finansieringsmekanismer, teknologi plus RED och anpassning, så tycker jag att man kan enkelt sammanfatta att det går riktigt dåligt på mitigation och finanssidan, därav minustecknen, men att vi ser lite mera positiva tecken när det gäller teknologi slash RED och anpassning. När det gäller mitigation-sidan så vet ni ju att det här handlar förutom om att de akkordbaserade frivilliga åtaganden inte räcker, så är ju den stora, stora frågan, kommer vi se en fortsättning av Kyoto? Kyotos första åtagandeperiod går ut 2012, och världens utvecklingsländer framförallt kräver att Kyoto är liksom själva ramen för en fortsättning. EU, som ni vet, har sagt sig vara positiva till att stödja det på villkor att man från 2015 diskuterar att flytta in alla annex 2 till annex 1, det vill säga juridiskt bindande åtagande för alla. Men det ser ju dystert ut att någonting ska ske positivt i Durban på det här området. Så det, där kan man säga att där har det inte rört sig alls, trots att vi skulle behöva röra oss mycket, mycket snabbare framåt. Samma sak på finansieringssidan. Där finns det ju den här stora Green Climate Fund som diskuteras fram från Cancun och sen i Panama. Men nu råder det ett problem där, för att framförallt USA vill inte ställa upp på att utvecklingsländer ska kunna få pengar direkt från den här fonden, som ni kanske vet. Och även den riskerar att då inte falla framåt i Durban. På teknologisidan så har det gjort stora framsteg när det gäller intellectual property rights, vilket är ett otroligt viktigt område. Att utvecklingsländer ska ha access till den senaste teknologin. Så det är positivt. RED rör på sig, men det skakar lite grann. Men det finns ändå hopp om att det ska kunna falla framåt. Och på anpassningssidan så rör det på sig, tycker jag, bättre kanske än förväntat när det gäller att etablera både resurser och kommittén för det. Problemet är ju att många menar, tror jag, med god fog att det blir svårt att överhuvudtaget få något positivt beslut på teknologi och anpassning om vi inte också rör oss på finansiering och utsläppsåtaganden. Så det är den dystra bilden, och jag tror att den är så pass dyster faktiskt att förväntningarna är extremt låga på Durban, vilket innebär att vi bland annat, jag tror att många med oss, arbetar mera utanför klimatförhandlingarna idag med olika forskningsprojekt och utvecklingsprojekt tillsammans med länder i världen, snarare än att bero på förhandlingsläget. Så bara för att sammanfatta då i en slutsatsbild. Den första slutsatsen är då att den mänskligt orsakade klimatförändringen fortsätter, det vill säga uppvärmningstakten är enligt vetenskapen, men vi ser tidigare och allvarligare konsekvenser än tidigare, och det handlar framförallt om tröskeleffekter och överraskningar. Vi ser en förskjutning, att det handlar inte så mycket längre bara om utsläpp av växthusgaser från våra moderna fossilbaserade ekonomier, utan det handlar också om biosfärens resiliens. Det handlar om förvaltning av våra hav och ekosystem för att kunna fortsätta säkra förmågan att
vara en kolsänka. Vi har inte mycket att förvänta från Durban, enkelt uttryckt. Idag är Annex 1 en större bromskloss än Annex 2, vilket är en paradox. Och det är någonting som kan vara värt att diskutera under dagen idag. Fortsättning på Kyoto är viktigt för utvecklingsländer, framförallt Basic och framförallt Afrikanska unionen. EU är som sagt okej med en andra commitmentperiod i Kyoto under förutsättning att man också diskuterar bindande åtaganden från 2015, vilket jag och vi på SI tycker är oerhört viktigt att vi har ett juridiskt bindande avtal för alla länder i världen. Många länder är dock komfortabla med den här akkordmodellen, och det tycker jag också är något som är trassligt, va? Att den är lockande, va? Med frivilliga åtaganden och ett review-system. Det känns på något sätt bottom-up och demokratiskt. Vi är ju, inser ju liksom det realpolitiska kring det här, men frågan är om det adderar upp. När en värld måste minska utsläppen med 7-8% per år för att vara fossilfri i en lågkolvärld 2050, så är frågan om den modellen räcker. Och vår slutsats är att det finns inga vetenskapliga tecken på att det skulle räcka. Och risken som sagt är att får vi inte framsteg på åtagande i finanssidan, så riskerar vi också att inte få några framsteg på anpassning och teknologi. Och slutligen då, vart är vi på väg? Och det är också en diskussion som kommer föras i Durban. Vad är hela det här klimatförhandlingsmaskineriet på väg på lång sikt? För på lång sikt är ju ändå överenskommelsen i Bali att det ska leda till ett nytt globalt juridiskt bindande avtal. Vilket vi tycker är jätteviktigt, men det börjar bli mer och mer, det grusas mer och mer. Och frågan är då om det är dags, vilket vi tycker skulle vara viktigt, att lyfta in klimatdiskussionen i den breda diskussionen i Rio nästa år för att sätta klimatet i kontexten av mänsklig välfärd och mänsklig utveckling i antropocen. Och göra klart att klimatet bara är en bland väldigt många andra stora utmaningar som kanske förenklade för klimatförhandlingarna att säga att det är inte den enda frågan och därför så borde vi faktiskt sätta fart och lösa den. Så jag stannar där. Suveränt. Applåd. Tack för en jättebra dragning. Det är inga roliga budskap du kommer med, Johan, men det verkar ju vara det som är up to date just nu. Senaste nytt från forskningsfronten. Det som är paradoxala som du nämnde är ju att, liksom att vi får ju mer allvarliga forskningssignaler och vi har mer och mer liksom paralysering och icke-handling i den politiska världen. När du åker omkring och hör, upplever du att miljömedvetandet eller klimatinsikten, är det en backlash? USA kanske är ett undantag, men hur ser det ut i världen i stort? Är opinionen på väg upp igen? Eller är det fortsatt liksom någon slags förträngning eller förnekelsediskussion? För det är grunden för politik, det är att få folk med sig och förstå problemet för att legitimera politik. Alltså till att börja med, om det är på väg upp igen, då måste man ställa sig frågan, har den någonsin åkt ner? Och jag är tveksam till att den har åkt ner så mycket som media ofta har porträtterat att den gjorde. Jag upplever, och många med mig, att media tolkade som att frågan har kommit bort från alla skärmen, men i verkligheten så är det snarare så att både företag och länder jobbar mer aktivt med klimatfrågan och det har blivit mainstream att man har internaliserat det. Så det är positivt. Men jag tycker exempelvis att Australien tog ju nu sin kolskatt. Och det är ett exempel på ett land som slås väldigt hårt av klimateffekter och nu rör sig trots en otroligt het debatt, politisk debatt kring det. Så att jag tycker att det snarare det positiva i hela den här utmaningen är att det rör på sig i många länder, i många regioner, inom många företag. Och det finns ju många studier som visar att den allmänna uppfattningen om att det här är ett problem har gått ner lite grann. Vissa regioner står sig och det är också någonting som jag tycker är positivt. Alltså USA är i den globala kontexten ett u-land i det här sammanhanget. Och du tror att politikerna känner av det här trycket, och även om det sker mycket så upplever du att om man kopplar bort USA så är det ett opinionstryck som växer upp runt om i världen. Medialt också. Nej, det tror jag inte. Så politiken har inte den här riktiga goda situationen man hade inför Köpenhamn. Det var ju ett extremt tryck för politiken. Den tycker jag vi saknar, för att tyvärr är det så att politiker idag både tar intryck och kommunicerar med sina väljare genom ett filter, och det här filtret är media, och media hanterar inte den här situationen på, tycker jag, ett ansvarsfullt sätt. Och det innebär att vindflöjen blir för präglad av finanskris och korta prioriteringar och för lite att följa de här utmaningarna och behovet av att prioritera dem. Så jag tycker att det finns en disconnect idag, en fortsatt disconnect mellan politiska ledning
och vetenskapen framförallt, men också det bredare önskan av en förändringsprocess. Ni har säkert sett den här, jag borde ha tagit med den här otroligt fina cartoonbilden från en klimatförhandlingssituation, och så står den här stackars killen på en scen så här och visar alla positiva effekter för ekonomisk tillväxt av att gå mot en lågkolekonomi, så är någon som reser på sig här. Men tänk om vi får en bättre värld, tänk att om man är bara en hoax så vi får en bättre värld för ingenting. Och det är ju precis den situationen vi närmar oss. Så att, jag tror att politiska ledare tar en risk nu att inte kunna ha två bollar i luften samtidigt. Du nämnde ju något paradoxalt, som du sa att annex 2, du kan förklara vad annex 1 och annex 2 är också, men de fattiga länderna verkar ju vara mer på hugget och göra mer sin hemläxa. Bygger det på att också opinionstrycket är, de drabbas ju hårdare. Har det blivit så att de känner av ett större opinionstryck i de fattiga länderna kontra de mer rika länderna? Ja, det tror jag. Det finns ett starkare opinionstryck, och man ska komma ihåg att de länder som rör sig snabbast, det är ju då de snabbt växande ekonomierna i Asien framförallt. Alltså det är de transitionsekonomier både i Latinamerika och i Asien. Och där tror jag att det finns två saker som sker. Det första är att det finns en närmare koppling, individer är närmare kopplat till klimatförändring och konsekvens, som exempelvis översvämningar i Bangkok. Men det andra är att det finns inte en lika sofistikerad, organiserad förnekarindustri på samma sätt som det gör i USA och som påverkar EU. Så att det är en mera konstruktiv hållning helt enkelt. Om man kommer till Hongkong eller Taiwan eller Thailand eller Kina, så står man i ett sånt här sammanhang, så förekommer nästan aldrig att man håller på och ältar om koldioxid är livets gas eller om det leder till uppvärmning, utan man talar om vad har vi för lösningar för en lågkolekonomi. Det är en mera konstruktiv debatt. En koppling till också till din dragning här om forskningsläget. Man pratar om klimatkänslighet som ett begrepp, och det är egentligen hur mycket temperaturen ökar. Ligger den fast ungefär att det är de temperaturer vi tidigare pratat om, och det som har hänt, om man fattar det rätt, så är att effekterna av temperaturen, de är allvarligare, men själva temperaturprognoserna, de ligger ganska fast. Är det en rätt bild av läget? Ja, så temperaturökningen som sagt var, den går varken snabbare eller långsammare än vad som förutsågs. Vi har en medeltemperaturökning på ungefär 0,8 grader sen industrialiseringen på mitten av 1700-talet och fram tills nu. Och den följer prognoserna och följer modellerna. Det som vi ser idag är att konsekvenserna blir allvarligare. Och det innebär också att osäkerheten framåt kvarstår. Det vill säga, ni vet, klimatkänslighetsparametern, klimatvetenskapens viktigaste parameter, är ju frågan hur stor temperaturökning kan vi förvänta oss vid en fördubbling av koncentrationen av växthusgaser, det vill säga när vi går från 280 till 560 ppm. Och medeltal har IPCC sagt att det är 3 grader, med en osäkerhet mellan 2 och 4,5. Och den osäkerheten står sig fortfarande, men jag tror ju att bedömningen är snarare att i femte assessment så kanske den osäkerheten kanske till och med ökar på grund av att vi ser den här typen av tröskeleffekter som gör att det blir ännu mer ännu svårare att bedöma. Det där tas ju ofta som intäkt för att vetenskapen vet inte hur stora riskerna är. Men jag tycker att det är nonsens, för att vi vet att redan vid 2 grader, som är den konservativa änden av den här känsligheten, så ser vi enorma stora negativa konsekvenser för världens ekonomi. Så att spannet är mellan farligt och katastrofalt, inte mellan okej och farligt. Du nämnde att man kanske måste hitta nya angreppssätt, och säkerhetspolitik är ju det vi landar i. Du tog själv upp några citat här. Vi har ju en försvarsbudget på cirka 35 miljarder, vi har en miljöbudget på cirka 5 miljarder. Är det ingången, tror du, skulle vi kunna gå in den vägen i försvarspolitik, säkerhetspolitik? Finns det ett momentum att liksom kunna få en större utveckling om vi jobbar inom det paradigmet? Ja, alltså i USA, alltså det är ju så att USA är en enorm mångfald förstås. Det finns ju fantastiska politiker och forskare i USA, och ingången där är ju energi- och säkerhetspolitik. Jag menar, ordet klimat finns ju inte med i någon av deras climate bills, utan det är energisäkerhet. Pentagon är ju den institution i USA som tar fram de mest intressanta riskanalyserna och talar om att hela USAs militär måste bli fossilfri för att av säkerhetsskäl. Vi kan inte tanka våra tanks i Afghanistans berg längre, för att det finns inte tillgänglighet. Så det är ingen tvekan om det. Så att jag tror att det gäller även i Sverige, och det gäller även i EU, att Sverige idag är ordförande i Arktiska rådet. Och jag tror att det är jätteviktigt att få Carl Bildt att engagera sig än mer i Arktis som en säkerhetspolitisk fråga, inte ur
oljeresurser. Mm. Men att vi inte får förlora Arktis som en stabiliserande biom för vår egen ekonomi. Mm. Men den kopplingen har ju inte gjorts överhuvudtaget ännu. Så att Arktiska rådet handlar om de svåra politiska frågorna om ska vi inte nu utvinna de eventuella oljeresurserna i Arktis. Och sen talar man liksom om ekologi och miljörisker helt vid sidan om, alltså som en marginell fråga. När det är egentligen huvudfrågan. Mm. Vi släpper lite frågor också. Och jag tänkte bara skicka med en annan fråga. Om vi kan ta en publikfråga så kommer jag att täcka på min egen spännande fråga. Någon publikfråga? Ja, jag tänkte, ja, mitt namn är Per Abenius, kanske jag ska säga först. Jag tänkte dra en parallell med jägmästarna som utbildades på ett visst sätt för att ta hand om skogliga råvaran. De har fått lära om helt och hållet, så nya generationen jägmästare, de har en helt annan bild av hur skogen ska skötas. Mm. Är det inte dags för nationalekonomerna att gå igenom samma grej, att förändra hela sin vetenskap? Jag var ju, kanske måste ändå tolka frågan lite. Jag var ju glad om skogsjägmästarna också var så förändrade som du hoppas på. Jag tycker det kanske var lite... Det kanske har en bättre rörelseriktning möjligtvis i den gruppen än nationalekonomerna. Jag tror att de också har en bit kvar. Men frågan, nationalekonomerna. Vi själv har gått den här kursen, Johan. Jag tänkte just säga att du frågade mig tidigare någonting som inte någon visste. Det finns ytterligare en sak som ni inte vet om. Det är att det här är min gamla nationalekonomilärare. Vissa är väl receptiva, kan man säga. Så att jag tror jag klarar dina kurser. Ja, jag tror det faktiskt. Du är klar. Ja. Svante var ju den som startade igång naturresursekonomi på SLU. Då var jag kårordförande och jag var ju tvungen att förstås heja på. Därför gick alla dina kurser, vilket var jätteroligt. Vi hade en väldigt spännande debatt igår kväll. Det där för Anders är här och klappar allra högst. Vi hade en debatt på Fores om just den här frågan om nationalekonomer och tillväxt. Jag känner igen många i publiken som var med igår kväll. Vad jag försökte förmedla då är ju inte att vi ska inte hålla på och klubba sönder nationalekonomi som forskningsområde. Nationalekonomin har ju en jätteviktig roll att spela som en del av lösningen. Men idag ligger de långt, långt efter, för att de lever fortfarande i föreställningen om att förändringsprocesser i den knappa resursen klimat, och nationalekonomi handlar ju trots allt om fördelning av knappa resurser, förändras både linjärt och väldigt långsamt, och att det fortfarande finns, att vi inte har nått en mättnadspunkt. Så det är ett helt nytt läge, så att det är klart att vi måste utbilda nationalekonomer, men vi har inte tid att vänta på en helt ny generation nationalekonomer. Och därför så måste vi ha en top-down lösning med global förvaltning nu i väntan på de här mera välutbildade nationalekonomerna. Jag tror att det är det som är dilemmat idag, att vi kan inte vänta en generation, va? Det är egentligen det som är. Kanske står hoppet lite mer till företagsekonomerna som ju faktiskt ser win-win redan idag av klimatåtgärder. Nu kommer jag på min fråga. Du har visat på ett antal scenarier och finns ju även option på ännu värre. Vad är det mest optimistiska scenariet som skulle kunna överraska positivt i klimatforskningen? Är någonting som säger att om den där grejen verkligen drog igång, då skulle det faktiskt kunna dämpa lite det som annars verkar vara på ett sluttande plan. Ja, du menar inom biofysiska forskningen? Ja, överhuvudtaget i klimatforskningen. Vilken variabel är man mest osäker på som skulle kunna vara en positiv överraskning? Ja, just det. Nu får jag tänka länge. Ja, jag har en hypotes. Man ska i och för sig börja med att konstatera en sak. Att allting handlar om återkopplingar, det vill säga hur svarar biosfären på vår störning? Och man ska komma ihåg att hittills har ju planeten svarat positivt. Alltså planeten har ju buffrar och buffrar och buffrar. Och det är ju ett stort frågetecken. Kan det vara så att världens hav och världens terrestriska ekosystem under de kommande 100 åren kan överraska oss genom att fortsätta öka sin buffringskapacitet? Har vi fel i att vi riskerar en punkt där världens ekosystem går från att vara en enorm sänka till att bli en källa? Mm. Och skulle det vara så att vi är för pessimistiska där, så skulle man ju genom framförallt skogsförvaltning, markförvaltning kunna binda ner, fortsatt binda ner ungefär hälften av våra utsläpp. Och det kan ge oss enormt mycket andrum. Mm. Så det är ett positivt område. Det andra tänkbara området är ju, har vi geoengineering-lösningar som man faktiskt med god säkerhet kan säga kan fungera? Va? Finns det
möjligheter för oss att använda exempelvis fotosyntesen för att binda ner stora mängder kol, omsätta det till biochar och sänka ner det i jordbruksmark permanent. Mm. Alltså, finns det den typen av lösningar så kan det också ge oss... Alltså, man ska säga så här, förlorar vi biologisk mångfald så är det irreversibelt och vi kan aldrig gå tillbaka. Men en fördel med klimatförändringen är faktiskt att vi kan med stor sannolikhet ta ut molekyler ur atmosfären. Mm. Och det går att backa bandet alltså? Vi kan backa bandet. Mm. Vi har inga hållbara lösningar för det idag, annat än egentligen skog som ju temporära lösningar. Du är jägmästarna där igen. Ja. Jägmästarna där igen. Ja. Det är stort ansvar på jägmästarna. Stort tack Johan för dragningen och dina kommentarer. Vi återkommer om klimatförhandlingarna mer specifikt senare idag. Då Nina. Jag försvinner bakom. Ska du ge en liten tack? Kände du får inte springa iväg utan choklad. Julsnörerna som vi återanvänt och lite choklad. Underbart. Ja, tack så mycket.